we are headed north. Ja, det gick inte så bra ute på Vällingängar. Men skam den som ger sig en vacker solnedgång. Ja, jag tog över kartläsningen och så hamnar vi på Eskilstorps ängar, heter det så? Eskilstorps ängar, och där har vi genskjutit flocken. Alla hästar som går här, de brännmärks på hovarna. De får ett H och ett V där H står för Vällinge. Som är fornnordiska för, nej, det står för vall, äng. Du, din jävla research. Ja, du var fin nu. Vad heter du då? Jag sa ju att det skulle finnas hästar här på ängarna. Du sa det? Hittar du något HV på... Ja, HV. Men jag tror det var för... Det som Tony glömde nämna med brännmärkningarna av hovarna var ju att det var ju på stora släppedagen som är en gång varje år. När de kom bönder och med sina kreatur och hästar från hela Skåne och släppte ut. Och kolla, jag också gjort riser. Kan inte du gå och gosa med korna istället? Nu kör vi. Klapp, två. Vi befinner oss i Lund av en orsak. Vi är här för att tvätta bilen. Bland annat. Ja. Vi ska även reda ut vissa frågor vi har. Inom... Det sägs ju att man måste vara ekonomiskt dum i huvudet för att syssla med travhästar. Att det, man förlorar bara pengar. Och är det verkligen så? Och nu ringer Per Karlsson. Lägg på. Hej Per Karlsson. Nu är det våran chef som ringer här. Ja. Hej Per. Mycket långt båt av svagt hör jag en röst i fjärran. Ja, vi sitter inne i en biltvätt och spelar in. En biltvätt? Okej. Ja. Vi kan inte svara om du spelar in. Ja, men det ringde ju så högt. Och det kunde ha varit docenten som vi ska träffa på Lunds universitet. Men snabba på nu då. Vad vill du? Nej, jag vill bara säga att allting ligger ute. Jag tror att jag drog på alla möten som jag var på idag. Vi måste köra nu. Glada och nöjda. Hej, hej. Men, bra. Vi måste ut en... Ja, men, hallå. Nu missade vi... Vi måste ut... Ja, kör. Ring mig sen, men du kan bara ställa upp en intervju så att jag ska se en på låg. Men det är mitt utgång. Okej, okay, ja. Lägg på nu. Ja. Hej. Ja, hej. Tre. Det finns en likhet mellan åtminstone samhällsvetenskaplig forskning och att vara hästintresserad. Därför att alltså samhällsvetenskaplig forskning, det är ju erfarenhetsbaserad. Man försöker ur erfarenhet och se några mönster så att man kan förbättra samhälle och göra bättre prognoser eller liknande. Förstå saker och ting bättre. Mm. Är du hästägare, är du spelare, är du uppfödare, så försöker du ur erfarenhet dra slutsatser om hur ska jag nu agera för att få fram en bra häst eller vinna. Du har massor med variabler, du har exteriör, du har härstamning, du har banor, du har olika underlag, du har barfotakörning och allt vad du är. Och allt detta ska du ju på något vis få ihop till någon sorts modell som gör att du kan antingen spela rätt eller köpa rätt häst eller avla på ett rätt sätt. Va? Och det hitta rätt formel. Ja, men den är komplicerad. Men när man har med hästar att göra så finns en annan sida, känslor. Känslor, kärlek, emotioner. Och de står i kontrast mot varandra. Och tyvärr så är det väl ofta så att hästfolk blir inte enbart förnuftiga, utan de låter känslorna styra. Så att kärleken är ett hinder för rationella beslut? Och jag tror att hade man kunnat lägga undan känslorna
så hade man säkert varit mer framgångsrik. Om du lägger åt sidan känslorna som docent i företagsekonomi, vad är ditt råd till trav intresserade då? Säg ingenting nu. Alltså det är helt klart att det är inte det sättet man blir rik på. Det är väldigt få. Så även om det är, kanske inte är ekonomiskt försvarbart, så är det ändå mänskligt försvarbart att hålla på med trav? Ja, jag tycker det. Ja. Där hör ni. Jag tycker inte vi behöver säga att vi är i Karlshamn och Sveriges trädgård. Nej, men att det känns relevant att vi alltså, visar att vi har färrats norrut. Ja, man får ju tänka också att vi tar kanske tre bilder på stan och hotellet. Man kan klippa oss in här så att det blir en... Informationen måste ju gå fram att, liksom, att något visar att vi... Folk är inte dumma. Nej, men hur skulle de annars veta att vi är här? Det finns hela tiden en bil som rör sig. Folk tänker att nu har de åkt någonstans, de är inte kvar på samma ställe. Så kanske man klipper in en bild på en skylt ut och Karlshamn eller Blekinge. Och då kan det bli väldigt mycket dagis tv och säga, nu befinner vi oss i Blekinge direkt efter en sån skylt. Ja, om man nu måste lägga in en skylt när man säger det. Men vi kan skippa och säga det. Ja. Är vi klara då? Okej. Var är vi? Vi har hittat en blogg. I Blekinge. Vi befinner oss i Blekinge Karlsson. Vi har hittat en blogg, en tjej som heter Emma Törnberg som älskar det här med trav. Ja, hon verkar vara en färsk och sprudlande travamatör med mycket passion för sina hästar. Kan Emma vara framtiden? Vi åker dit. I could have been a sailor. Ja, hur ska man förklara? Han älskar. Världens bästa häst. Han är jättesnäll att ha att göra med. Alltså, min tvååriga son satt på han första gången. Liksom, att han är jättesnäll. Men i lopp kan han bli lite het och ligga på lite. Men han, det är tack vare han som jag har både tränarlicens och körlicens. Men hur känns det att ha kommit in i travet så sent? Vadå sent? Men är det att jag är gammal? Ja, vad menar du egentligen? Nej, jag tänkte att hur ska jag komma ur det här nu då? Ja, hur ska du komma ur det här nu? Nej, men okej, okay, vad... Alltså på ett sätt så ångrar jag att jag inte har gjort det innan. Men du vet, har man hållit på, alltså får man säga med hopphästar, alltså tränat hoppning och sånt innan. Man har liksom inte haft. Visst, jag har redat en travar innan, men han var lite så här. Men jag har aldrig tänkt på att köra häst eller någonting, så det kan vara därför jag kom in så sent. Och nu har du licens att köra lopp. Ja. Fast jag hatar travsportsregler om att man måste köra 25 lopp innan jag får köra andra hästar. Det tycker vi inte om. Jag har bara en starthäst och innan jag kommer upp i 25 lopp så har kanske jag mig gått till pension. Vilka skillnader har du märkt inom om du jämför rid världen med travvärlden? Ridvärlden är mer fisförnärma, tycker jag, men jag vet inte. Och travsporten med bra skit? Nej, inte så, men alltså, det är mer alltså, i travet där pratar de mer med varandra, alltså, alla hälsar och sånt här. Och... Men det är säkert olika där med. Står jag och pratar så jag glömmer svenska. Ja, inga incidenter nu. Jag ska spänna tömmarna. Akta nu med blomkruka här, ska vi se. Jag är jättenervös när jag själv ska köra. Det är så jävla kul. Sist i Kalmar så blev vi nog... Var det sista utan pengar eller något sånt här. Och sen när jag kom bak på stallbacken, de bara... Vann du? För där kom jag bara, fy fan vad det här är kul! Nej, jag vet inte om jag går till mål ännu, men fy fan vad jag älskar det här. Det var rätt så kul, för då var det en gubbe där som sa till mig bara... Precis den inställningen ska de alla ha. Det var rätt så kul. Vad ligger du och drömmer om på kvällarna då? Min seger. Och sen skiter jag i allting annat. Bara få en seger man älskar innan han går i pension. Sen skiter jag om det är ett B-lopp eller det är ett kvallopp eller vad det är. Men jag vill ha min seger med han. Öppnar du nu? Och skingra dig, för nu kommer han. Jävlar! Tjena! Ska vi gå och rulla.
Vad gör du om 10 år? Förhoppningsvis så har jag ett helt stall full med travare. Det är min dröm att kunna alltså jobba med det. Jag hoppas det går in. Det tror jag inte, men vi kör på det. Skål och tack för att vi fick komma. Ja, välkomna åter. Tack. Kan jag ta ett stopp på vägen tillbaka? Jag blir så jävla glad. För det är en sport jag älskar. Jag tror faktiskt, Tony, att vi är travsjälen på spåren. Mm. Idag var det som man kunde ta på den. Den är så svår att märka för att det finns ju... Alltså, det är svårt att lägga ord på den, eller om det, eller vad man ska säga. Mm. Men alltså, det är, när man ser det här samspelet mellan människa och häst... Ja, man märker det direkt. Ja. Det är 10 och man bara vet och man känner det, men sen ska man försöka förklara det och då är det som att... Det är som en solnedgång. Ja. Ibland räcker det bara att vara tyst. Kaj, du simmar ur bild! Jippi! Wow, vad kul! Åh, oh, det är det bästa som finns!